Varför pröva MX Linux? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans! Roger här. MX Linux är ett Linux-operativ där M kommer från Mepis och X kommer från Antix, eller rättare sagt folk från de Linux-gemenskaperna som tillsammans skapade den första versionen av MX Linux. MX Linux finns för både gamla och nya datorer, bland annat för att det baseras på Linux-operativet Debian. Det finns 3 varianter. Fluxbox är för de som vill ha den absolut snabbaste upplevelsen av operativsystemet. KDE är för de som vill ha den modernaste, både vad gäller utseende och hårdvarukompatibilitet. Och till sist finns det XFCE, som är någonstans där mittemellan de 2 andra. Vi ska titta på XFCE-varianten idag. Innan du prövar MX Linux bör du ta reda på om datorn klarar 64 eller 32-bitars operativsystem. En enkel generalisering är att om datorn är tillverkad före 2008 är den troligen gjord för 32-bitar. Men om din dator klarar 64 bitar är det oftast bättre att köra den senare varianten. Ett annat sätt att ta reda på vad din dator klarar av är att när du för över ett Linux-operativ till USB-minne, pröva 64 bitar först. Lyckas du inte kan du vara säker på att din dator endast klarar 32-bitars operativsystem. Se det här klippet för mer info om hur du för över Linux till ett USB. När du ser den här skärmen kan du bestämma vilket språk och tangentbordsupplägg du ska ha innan operativsystemet startar. Du väljer det med F2-knappen, piltangenterna och returknappen. För att sedan starta MX Linux, tryck på returknappen när du står på det översta valet i listan. Efter att ha gått vidare möts du så småningom av ett välkomstprogram som snabbt kan ta dig till olika delar av systemet. Anledningen till att användare och lösenord står skrivna här är att du kan använda USB som om det vore en hårddisk. Det vill säga, du kan installera och justera saker med lösenorden demo och root, beroende på vad du behöver för stunden, och få dem att bestå nästa gång du kör från USB-minnet. För att göra så att förändringarna sparas på USB-stickan väljer du Persist i menyn vi såg innan. Men vissa avancerade saker, till exempel byta ut systemvinit mot systemd, är inte möjliga om du kör distributionen direkt från USB-stickan. Fördelen dock med att köra MX Linux från USB är att du inte behöver installera för att prova det, eller om du vill sitta på olika datorer utan att ändra på vad som finns på dem. För att installera MX Linux, börja med att stänga välkomstprogrammet. Enkelklicka på Installera och välj Ändra tangentbordets inställningar. Vill du lägga till eller ändra tangentbordsupplägg klickar du på plussymbolen och bläddrar neråt tills du hittar det språk du vill använda. Eftersom jag inte behöver det engelska tangentbordsupplägget klickar jag en gång på det och sen på minussymbolen innan jag väljer OK och nästa. Här är det dags att välja om hela hårddisken ska tillägnas MX Linux. Jag kommer låta det ske för enkelhetens skull och trycker sen på nästa och Yes. MX Linux skriver på vänster sida korta texter om varje steg och vad de kan innebära. Men vet du inte vad du ska välja är det säkrast att låta det som står förvalt få fortsätta vara det. Själv tycker jag om att döpa datorn till den modell jag installerar den på. Tidigare erfarenheter har dock lärt mig att det är bäst att använda små bokstäver när du väljer användarnamn eller datornamn. I regel använder jag aldrig Samba-server-kommunikation, så jag bockar av detta alternativ och väljer sedan nästa. Nu är det dags att bestämma var datorn befinner sig. Om något inte stämmer kan du ändra på det innan du går vidare. Här skriver du ett användarnamn samt ett långt och säkert lösenord kommer du ihåg. När du är klar, välj nästa. Nu är det bara att låta installationen sköta sig själv. Jag återkommer när allt är klart. Okej. Installationen tog ungefär 5 minuter. När allt är klart, välj Slutför. Ta ut USB-minnet när datorn frågar efter det och tryck sen på returknappen. Efter att ha installerat MX Linux finns det en del saker som kan förbättra upplevelsen av operativsystemet. Sakerna jag visar nu är bara förslag. Hoppa över något om du inte är intresserad av det. När en datormus är kopplad med MX Linux tycker jag den går lite för snabbt. För att ändra på muspekarens hastighet, gå till Applications Menu, även kallad programstartaren. Du hittar den via MX-symbolen på panelen.
och vidare till Inställningar, mus och pekplatta. Du kan förresten komma åt alla program från den här så kallade startmenyn. Bara klicka på den eller tryck på superknappen på ditt tangentbord och börja skriva efter det du söker. När du behärskar det här knepet går det oftast fortare än att bara klicka dig fram. Men det är bara ett förslag. I alla fall. I programmet mus och pekplatta, sätt acceleration till 0,0. Om du vill att muspekaren ska bli större kan du gå till tema och öka storleksvärdet. Saknar du internet? Högerklicka på Wi-Fi-symbolen och skriv in nätverkets lösenord. Eller koppla till internet via nätverkskabel. Nu är det lämpligt att kontrollera dina speglar. Speglar är servrar som hämtar program och uppdateringar åt dig. Snabba speglar innebär att du behöver vänta kortast tid när du installerar eller uppdaterar något. Gå till MX Tools och välj MX Repo Manager. I MX Tools finns för övrigt många andra användbara program. Klickar du på Välj snabbaste MX-förråd för mig görs det en sökning av vilken spegel som är snabbast och väljer den sedan automatiskt. Vill du bestämma helt själv vilken spegel du väljer, klicka på den och sen på Använd. Nu kan du högerklicka på MX-uppdaterare och välja Sök efter uppdateringar. För övrigt kommer du bli meddelad här när det finns uppdateringar. Högerklicka i så fall på symbolen, välj Granska och uppdatera och bocka i Säg automatiskt ja samt stäng terminalfönster automatiskt om de inte är redan ikryssade och välj slutligen Uppgradera. När du utför saker som ändrar på systemet kommer du troligen se ett fönster som ber dig skriva ditt lösenord du skapade vid installation och sen bekräfta att det verkligen är du som vill göra dessa ändringar. Vill du att olika ljud- och videofiler spelas optimalt kan du gå till programstartaren, MX Tools och MX Codex installerare. Skriv ditt lösenord och tryck på Autentisera. Läs texten och välj sedan OK om du vill fortsätta. Under MX Tools hittar du även NVIDIA drivrutininstallerare som optimerar kommunikation med ditt grafikkort. Skriv lösenord när du blir tillfrågad och välj sedan Autentisera. Har du inte ett NVIDIA grafikkort meddelar programmet det och inget installeras. Anledningen till att dessa saker inte kommer förinstallerade kan bero på att alla behöver dem inte. Och om de i så fall skulle installeras tar de onödig plats. Om du dock har ett NVIDIA grafikkort så välj utifrån de val du presenteras med. Här väljer jag standardalternativen i terminalen. Just det. Du kanske undrar vad terminal innebär i det här fallet. Terminalen, eller terminalemulator för att vara mer exakt, är ett textbaserat verktyg som kan göra allt du vill från ett och samma ställe. Istället för att du ska gå in i olika program och hitta rätt knapp för att aktivera det du vill göra. Terminalen är alltså ett kraftfullt och resurssnålt verktyg. Men det tilltalar inte alla. MX Linux lösning på detta är att skapa program som indirekt kommunicerar med terminalen, så att även om du inte använder terminalemulatorer annars kan du ändå dra nytta av dem. Vill du att jag ska gå igenom hur du använder terminalen på egen hand? Skriv en kommentar. Om tillräckligt många visar intresse gör jag en video om detta. Hur som helst. När allt är klart brukar jag välja att starta om datorn. I teorin behövs detta inte. Men för att vara säker på att alla drivrutiner och uppdateringar kommunicerar optimalt med datorn brukar jag göra det ändå. Så fort du kopplar teknik mot internet finns det risk för cyberangrepp. För att höja säkerheten lite kommer jag därför aktivera en brandvägg som skyddar in- och utgående internettrafik på datorn. Öppna programstartaren, gå till Inställningar och brandväggskonfiguration. Bekräfta med ditt lösenord och ändra status till på genom att klicka på knappen. Du kan läsa mer om hur du konfigurerar brandväggen i programmet, men för de flesta räcker det med att du bara aktiverar den. MX Linux är inställt så att du klickar en gång för att öppna filer och mappar, vilket fungerar fint om du har en pek- eller surfplatta, men jag är mer van att dubbelklicka för att öppna saker. Så för att ändra på det går jag till MX Tweak, klickar på konfigurationsmöjligheter och avbockar singelklick-alternativen. För att installera nya program i MX Linux rekommenderar jag paketinstalleraren. Här kan du bläddra igenom utbudet eller söka efter ett specifikt program. Om du hittar ett program,
Bocka i rutan och klicka på Installera och följ instruktionerna. Hittar du inte ett visst sorts program kan du pröva någon av de andra flikarna. Installationsprocessen liknar här varandra. Och skulle du inte hitta programmen i Populära program eller Stable-förrådet är mitt tips att pröva Flatpaks. För att avinstallera program och du inte installerar programmen via MX pakethanterare är Synaptic troligen det bästa alternativet. Synaptic kanske ser komplicerat ut, men i gengäld är det ett kraftfullare verktyg. Låt säga att vi vill avinstallera alla spel som kommer med MX Linux. Vi kan antingen söka efter dem individuellt eller bläddra i menyn på vänster sida. Välj kategori och för att se saker som är installerade, tryck på S-et här. Jag markerar alla spel genom att hålla i vänsterklick. Högerklickar sedan på markeringen och väljer Markera för total borttagning och klickar på Apply. Ska du installera eller avinstallera många program via Synaptic kan du bocka i Stäng automatiskt-alternativet, så slipper du göra det varje gång. Om du undrar vad skillnaden är mellan Markera för borttagning och Markera för total borttagning är att det första alternativet tar bara bort programmet, men väljer du total borttagning så tas även sparade konfigurationsfiler bort, som kan finnas kvar och skräpa efter att själva programmet tagits bort. Kort sagt, total borttagning tar bort fler filer. När du startar datorn ser du den här skärmen. Programmet som körs här kallas för Grub och fungerar som en station om du ska till avancerade inställningar innan operativsystemet startar. Om du går till MX Tools och MX startalternativ kan du påverka hur länge Grub ska visas innan start. Du kan till och med sätta tiden till 0 för att snabba på processen ytterligare, om du vill. När MX Linux förbereds åt dig ser du den här bilden under tiden. När det sker kan du trycka på Escape-knappen för att se vad som sker i bakgrunden, om du är intresserad. För att ändra på den här startbilden, gå ner till Splash. Välj ett alternativ och klicka sedan på Förhandsvisa för att se det. När du är klar, klicka på Använd och vänta på att inställningarna ska sparas. När du loggar in till ett skrivbord visas en annan bild i bakgrunden. Den bilden kan du ändra med programmet LightDM GTK Plus Greeter inställningar. Om du vill kan du välja en heltäckande färg istället för en bild. När du är klar, klicka på Save och nästa gång du startar datorn ser du resultatet. I MX Tweak kan du även bestämma var din panel ska vara. Själv föredrar jag att panelen ska vara horisontell och upp, men välj det alternativ som du föredrar. I nästa flik kan du välja om MX Linux ska följa något annat tema. Om du skulle vilja ha en annan skrivbordsbakgrund, högerklicka på skrivbordet och välj skrivbordsinställningar. Här finns några förvalda bilder att välja mellan. Men du kan även använda en bild du har på datorn som skrivbordsbakgrund. Bara högerklicka på bilden i din filhanterare och välj Ange som skrivbordsbakgrund och alternativt justera i skrivbordsinställningar tills du är nöjd. Vill du ha ett enfärgat skrivbord är det bara att välja Ingen intill stil och sen färg efter tycke och smak. Vill du ha papperskorg, hemmapp eller andra volymer lättillgängligt på skrivbordet är det bara att gå till ikoner och välja dem. Själv föredrar jag att ha ett så tomt skrivbord som möjligt, så jag tar bort dem och tar även bort genvägar, för det går ändå att komma åt dem via programstartaren. Vidare går jag till Conky Toggle för att avaktivera den. Här kommer ett bonustips hur du kan skräddarsy MX Linux att efterlikna välkända operativsystem, rent utseendemässigt. Gå till sidan twisteros.com/twisterui och ladda ner den version som passar ditt system. När det är klart, öppna filhanteraren. Gå till hämtningar. Högerklicka på filen och välj egenskaper. Gå till rättigheter och tillåt filen att köras som ett program. Öppna sedan XFCE-terminal. Dra filen till programmet. Tryck på bakstegsknappen och till sist på retur.
Efter att filen kontrollerats, tryck retur igen. Var säker på att du har en fast internetkoppling och tryck sedan på retur än en gång. Skriv ditt lösenord. Ignorera att du inte kan se det. Om du stavat rätt och sedan trycker retur kommer installationen börja. En liten stund senare möts du av den här rutan. Vill du inte installera spelplattformen Steam, klicka på Next, men annars ändra till I agree och sen Next. Nu laddas det ner och installeras olika teman och program. Här kommer en lista på programmen, om du skulle vilja avinstallera något av dem. Du kan även installera Twister UI på andra operativsystem som har skrivbordsmiljön XFCE. När installationen är klar, tryck på retur och datorn startas om av sig själv. När du loggat in märker du att utseendet har ändrats och ett startljud sätts igång. För att ändra på det, öppna programstartaren, gå till inställningar och bläddra dig ner till Theme Twister. Klicka på Next och välj sedan ett tema du skulle vilja anpassa datorn till. Skriv lösen och tryck retur. Tryck retur igen. Logga in. Nu har du ett tema som liknar ett annat operativsystem. Om upplösningen är fel, gå till bildskärm och justera den. Twister UI är skapat med Linux Mint i åtanke, så vissa ikoner eller program kommer bara fungera med den Linux-distributionen. Om så är fallet, högerklicka på ikonen och ta bort den. Fördelen dock med Twister UI i MX Linux är att det drar mindre resurser än många andra distributioner som körs med XFCE. Tabellen här innebär, ju lägre siffror i megabyte, desto mindre resurser dras från datorn. Och är en ruta blank så fungerar just det temat inte med den distributionen. Tabellen är bara en referens hur det blev på min dator. Du kanske får något annat resultat på din. Har du sett min spellista Roger presenterar så här långt kan jag med säkerhet säga att du har nu alla förutsättningar att utforska Linux på egen hand. Och för er som tittar på den här kanalen för mitt rollspelsinnehåll, nästa video är tillägnad er. Tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få veta när framtida videos släpps. Och gör du något alltid efter en installation av Linux som jag inte fick med i den här videon? Dela gärna med dig i kommentarerna i så fall. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.